Natalie Hagman, har du hämtat dig efter den osannolika comebacken mot Spanien? Ja, det har vi väl. Vi har en ny match imorgon mot Rumänien. Men självklart så har det varit lite mer glada miner än om vi hade tappat och inte fått något poäng alls igår. Vad betyder det för laget inför fortsättningen att göra en sån återhämtning? Nej, men det är såklart, det skapar ju en annan stämning i laget och det kändes nästan som en vinst igår. Och nej, det var kul. Och den poängen kan också bli väldigt viktigt i slutändan. 8 mål från din sida, bland annat det 23:e målet som innebar Sveriges 20 000:e mål. Hur känns det att vara historisk? Jo, det känns jättekul att ha slagit ett sånt rekord eller vad man säger. Men ja, det är väl något jag kan skriva på CV:t. 477 stycken har du gjort av de 20 000 målen. Vilka av dem kommer du ihåg bäst? Oj. Jag kommer ihåg mitt första mål i landslaget. Ja, jag vet inte. Några sådär specifika kommer man väl ihåg. Berätta om första målet. Ja, men vi var i Ungern och spelade mot Slovenien eller Slovakien. Slovenien. Och jag fick den i en kontring. Jag var ganska ung då, det var väldigt roligt och hela upplevelsen minns jag väldigt väl. Du har spelat i Rumänien med många av morgondagens motståndare. Hur blir det att möta dem? Nej, men det blir jättekul. Sen hoppas jag givetvis att vi står som vinnare efter matchen. Då det är alltid lite roligare när man möter gamla lagkompisar. Mycket snack om Cristina Niago, världens bästa spelare de senaste åren. Vad har de annars att komma med? Nej, men nu har de ju en del spelare som de tyvärr fick lämna på hemmaplan på grund av tråkiga saker. Men de har ju rätt många som spelar i Bukarest i Champions League som gör det bra. Så att de har en mittsexa och Niago som är två väldigt, väldigt duktiga handbollsspelare. Vad behöver ni göra för att vinna? Nej, men spela bra och komma igång bra från start och stå bra bakåt och springa lite med dem. De har en ganska tunn trupp tror jag och det blir mycket ansvar på deras få stjärnor. Så att, kan vi spela bra under en längre period och stå bra bakåt så tror jag att vi kan vinna imorgon.